Årets barnmusik. De nominerade är Emma och KJ. Emma och KJ drar åt pipsvängen. Britta Persson, Alla är barn. Lekisjazz. Lekisjazz hits. En liten melodi man sjunger så man sjunger sig. Och så glad man kan bli av att höra en hitmelodi. En hit. Georg Riedel och kompani. Georg Riedels Jiddischland. Årets barnplatta närmar sig barnens värld med en stillsam nyfikenhet. Med luftiga arrangemang och fina melodier blir det storslagen pop som funkar lika bra för vuxna som barn. Årets vinnare är Britta Persson. Tack, jag vann. Och jag vann. Tack så jättemycket. Tack Sara. Tack Nino, tack Johannes för att ni gjort den här skivan till mig. Och tack Manifest.